De senaste 5 åren har Tälje Hovsjö satt igång ett flertal framgångsrika sociala projekt som involverar de boende. Hovsjö fritidsgård anställer lokala som vet hur de ska hantera de vilda rötterna. Det är så populärt att även unga från andra områden kommer hit. Hovsjö natt är en grupp ungdomar som går runt i området på kvällen så man kan känna sig trygg även när det är mörkt. Hovsjö byggare är en byggutbildning för invånarna i Hovsjö sammansatt av Tälje Hovsjö i samarbete med Arbetsförmedlingen. Tälje Hovsjö har också gjort området trevligare att se på. Det gröna området i mitten, som tidigare var förfallet, är nu grönskande med en vacker fontän och en stor fotbollsplan. Det underhålls av Hovsjö sommar, ett av de mest framgångsrika projekten. Hovsjö sommar sträcker sig ju sommarmånaderna och har över 100 ungdomar anställda. De planterar, rensar upp och skapar en fin sommarmiljö i Hovsjö. Hovsjö sommar är helt självstyrt. Det är de unga själva som styr och delar upp arbetet. Där vi har ställt mycket krav, man missar det, men många gånger så här, att man tänker att nej, vi ska, att det här, att vi bara har lyssnat och gjort som människor önskar. Nej, vi har ju ställt också oerhört mycket krav på människor. En anledning till att vi när med Hovsjö sommar ger ungdomarna betalt, avtalsenlig lön för det arbete de utför, det är för att vi ska kunna ställa krav. Ungdomar från hela Södertälje flockas för att jobba på Hovsjö sommar. Det är fint ställe. Alltså det är bra jobb. Det är kul. Jag gillar att vara här. Och är det första gången du jobbar här med Hovsjö sommar? Ja. Är det överhuvudtaget det första gången jag jobbar? Skulle du vilja göra den här jobben igen nästa år? Ja, jag vill bli handledare. Man vill skapa ett tryggt bostadsområde där man bor. Och då blir det automatiskt att man kämpar lite extra. Man gör extra fint för att vi bor här. Och vi bryr oss om Hovsjö. Det är liksom, det är vårt hem. Det är självklarhet att man ska ta hand om det.